anyone wants to. Or I can just do it myself. Jag kommer där. Ja, det är fucking fett. Det blir fucking Gruppeknepp för helvete. Det blir Gruppeknepp för helvete. Yeah. Gruppeknepp. Ah, det är fucking Gruppeknepp. Det är fucking gott. Particular role do you want to describe? A Norseman. Yes. What did you say? Is there any specific roles you really want? Or can you just choose? Alltså, hvis du vil gå som sagt.